Tobias Karlsson är tillbaka i Torns IF efter en liten vända i Trelleborg. Först och främst, hur var det att testa och doppa fingrarna i Superettan-grytan? Ja, men det var kul. Det var lärorikt och fått lära mig jättemycket som jag hoppas jag kunna ta med mig här nu till Torn och under hösten. Så att vi gör en bra höst. Vi har börjat bra, så att det är bra att bygga vidare på det. Jag tycker vi ändå gör en bra match här idag också. Vi möter bra Göteborg med bra spelare som gör det bra, men jag tycker vi står upp här bra idag, så att det är bara att bygga vidare på detta. Din fysiska status då? Du spelar ju inte i början här när du kom in i klubben. Det har varit någonting som har spökat. Vad är det? Nej, men jag åkte på en skada ganska tidigt här. Tredje träningen tror jag, in på hösten när jag kom till Torn. Det var tråkigt. Jag var sugen på att börja spela och Kalle snackat med under sommaren, som måste vara taggad på att jag ska dra igång. Så att det har varit tråkigt. Jag har varit borta nu i snarare 5 veckor. Men jag är på väg tillbaka och känner att det snart är dags. Kommer du bara ta din gamla roll då liksom rakt av, som den här lilla liksom blodsuktande terriern på mittfältet, eller har du blivit någon ny spelare sen senast? Nej, alltså det är väl samma Tobias Karlsson som kommer få se här, men förhoppningsvis med lite erfarenhet från Superettan som jag kan ta hit och bygga vidare på det. Jag behöver speltid och jag behöver utvecklas i mitt spel. Och förhoppningsvis så kan jag utvecklas tillsammans med Torna nu under hösten och göra det bra tillsammans. Så att, det är främst det. Ibland påverkas man väldigt mycket av sin arbetsmiljö. Nu har du fått en ny tändning, kan jag tänka mig, i Torns IF när man kommer tillbaka så här. Ibland är comebacker överskattade, ibland är det en perfekt dröm. Vad har du för känsla inför hösten med Torn? Ja, men jag tycker jag är jäkligt taggad. Det är ett härligt gäng här. Och kul med Kalle här som jag har haft i 5 år innan jag lämnade för Trelleborg. Som jag vet vad han står för och han vet vad jag står för. Så tillsammans med en härlig trupp och en bra ledarstab så tror jag att vi kan ha en riktigt rolig höst. Det kommer att bli bra.